3208, en kvadratisk villatomt har arean 784 kvadratmeter. Så har vi kvadratisk då. Så har arean 784 kvadratmeter. Beräkna villatomtens sida, tar vi x där. Så arean är lika med x multiplicerar med x. Så arean är lika med x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 784. Och det tar vi ruten ur till båda. Så har vi 784. 784. Det är 28. Så har vi x. Är lika med 28 meter. Som ni ser nu, jag tar inte negativa värden. Jag skriver inte positiv negativ 28. Därför det finns ingen längd som är negativ. Så jag tar bara 28. Omkretsen nu då. Omkretsen är 4x. 4 stycken. Den här. Då har vi 4 multiplicerar med 28 meter. Så har vi 28 multiplicerar med 4. 2, 32. Det blir 812. 112 meter.